morgon. Hjärtligt välkomna till vår första History Marketing Summit. Anders Sjöman heter jag, är kommunikationschef på Centrum för näringslivshistoria som anordnar detta. Och jag skulle egentligen inte stått här. För just nu så skulle vår vd Alexander Huseby stått här och hälsat er välkomna. Han ligger hemma förkyld. Och ett grinigare, surare mess än jag fick i morse har jag nog inte fått på ett tag. Han hälsar så jättemycket. Jag vet att han skulle säga följande: Anders, glöm inte stolarna. Så då säger jag stolarna direkt. Vi kommer ha lite dragningar idag som står här, men de flesta kommer att vara samtal. Och de kommer att få sätta sig i näringslivshistoriska stolar. Här har vi Hakon Svenssons ordförandestol. Hakon som grundade ICA-bolagen. I mitten så har vi Ericssons ordförandestol under väldigt många år, och den som satt längst där var Dodde Wallenberg. Så man kan få välja mellan att sitta i Hakon Svensson-stolen eller Wallenberg-stolen. Och sen här borta har vi en liten bortbyting. Det är ett fynd ur Carlsbergs arkiv. Ett älghornsarkiv, stol. Och jag tror inte vi vet riktigt historien om den, men vi gillar den. Ja. Och på förekommande anledning, nej, den är inte från SCA:s jaktstuga. Vi kommer idag att få träffa företag som alla jobbar med sin företagshistoria och använder den aktivt. Företag som tycker det här är värt att satsa tid och pengar och energi på, för det gör oss bättre som företag. Så ni kommer att få se ett gäng av dem. Ni har programmet framför er. Vi kommer inleda med en liten halvtimme där jag ska egentligen bara försöka sätta vad vi tror history marketing är. Men när man tröttnar på att lyssna på oss så kan man alltid mingla. Det finns kaffe och mat där borta. Det kommer serveras lunch. Det kommer att finnas mingelmiddag efteråt. Och så tycker jag absolut, om man inte gjort det redan, så ska man mingla ut till våra arkivstationer. Vi har plockat med oss lite av de godbitar som finns i arkiven. Ni som sitter här är ungefär 130 pers. Ni är en blandning av marknadschefer, kommunikationschefer, skribenter, byråfolk, många kära och bekanta ansikten, många nya, det tycker vi är jätteroligt. Och ett stort tack till Volvo, Per Karlö och hans team för att vi får vara här idag. Ja, mat kommer att serveras. Det är varmt, vi sitter trångt. Jag rekommenderar följande. Och blir det för varmt så är det bara att man smyger ut här borta på altanen som kommer att stå öppen hela dagen. Och där vi även kommer att servera lunchen. Är det någonting mer av det praktiska, mina kära kollegor, som jag borde tänka på? Då hoppar vi in i en liten betraktelse. Det här är vad vi sysslar med på Centrum för näringslivshistoria. Vi bevarar och berättar företagens och därigenom näringslivets historia. Det har vi gjort i snart 42 år. Och ute i Bromma där vi sitter, och har ni inte varit där så är ni jättevälkomna ut, så har vi 70 000 hyllmeter material. Det är 7 mil handlingar. Det är väldigt mycket handlingar. De här är roliga artefakter att ta med sig från arkiven och de som vi har i arkivstationerna. Men mycket av det vi hjälper företagen att bevara är historien om deras beslut, historien om deras utveckling. Ett typiskt arkiv, och jag är inte arkivarie så att jag har lärt mig att säga detta och någon får korrigera mig. Men våra typiska arkiv är personaltidningar, ledningsgruppsprotokoll, kundtidningar, reklamkampanjerna, intranäten. Ledningsgruppens styrelseprotokoll gillar vi också. Allt som visar vilka beslut man hade. Projektplaner gillar vi extra mycket. För de visar hur man resonerade under gång. Och jag tror att i Ericssons monter där borta så har vi pärmen för AXE-växeln. En liten obetydlig handling, men som hade ett enormt genomslag för ett företag. Alla sådana saker gillar vi att hitta. Vi jobbar med företagen då att försöka hitta de här historierna och lyfta fram dem.
Men varför gör vi detta? Vi gör det bland annat av det här skälet. Vi tror ju, ett genomgående tema i det här är ju att historien är din bevisföring för det du lovar framöver. Historien är din språngbräda framåt. Jag kan uttrycka det så här också. Den ger oss lite tyngd och lite rötter. Den låter oss komma ihåg det där vi säger att kulturen sitter i väggarna här. Och du måste jobba här ett tag, sen kommer du förstå. Ja, men man kan faktiskt plocka ut kulturen ur väggarna och ge den ord. Tage sa det som vanligt bäst. Gustav Mahler redan. Den gamla kompositören. Den här tycker vi om för den. Många gånger när man pratar där ute så säger folk att det där är jätteintressant. Vilken kul anekdot ur det förflutna. Vänta, men vi måste lämna det nu för vi sysslar med framtiden. Vi måste lägga planen för Q1. Vi har en kampanjplan vi måste ut med här nu. Ja, jättekul, men vi hinner inte prata om det där. Och vår poäng är Mahlers poäng. Det är inte resten av det som var som vi ska ta med oss framåt, men det är drivkraften i det som var. Berättelserna och energin i dem som tar dem vidare. The Onion, en favoritsatirtidning, hade den här underbara artikeln. Vi ska skicka runt den länken efter er efteråt. Där historikerna i denna satirartikel går fram och säger, men vänta kära politiker, ni måste komma ihåg vad vi har gjort förut. Och politikerna säger, ja just ja. Vad bra att ni sa det, vi kan kalla det där för the look back before you act strategy. Och det kan man väl tro var bara ironi, men det här har Karn sagt. Så det är hela tiden balansgången mellan det intressanta som var, men att ta med oss kraften in i detta som vi försöker hitta. Och nu raljerar jag lite över de här Q1-planerna. Men vi lever ju alla, de flesta av oss, i företag där vi har mål och krav på oss att gå framåt. Att växa lite, att leverera på det vi har lovat. Så då tittar man ju på nästa kvartal, nästa halvår, nästa årsplan. Så vad är egentligen värdet för mig i denna planering av ett företagshistoria? Vad är värdet av de här 70 000 hyllmetrarna? Och vi säger ju att det är för att värdet av historien lastar ett varumärke med någonting. Den lastar varumärket med associationer. Om jag visar den här loggan nu så fick ni just en massa associationer. Det var Ikeas hela historiska tyngd som drabbade er. Om man tänker på någonting när man ser den, eller den där. Den där. Intressant, för de har en historia som är helt annorlunda med vad de är idag, med vad de var, men de har ändå tagit den med sig. IBM, tänker vi på något? Och alla har vi en känsla, och den kommer från varumärkeskampanjer, men den kommer lika mycket från historien. För vi vill veta vilka de vi handlar av, de vi handlar med, de vi jobbar med. Vilka är de? Här är en klassisk gammal annons för företagsannonsering från McGraw-Hill. Och det står, I don't know who you are, säger den grinige gubben där. I don't know your company, I don't know your company's product, I don't know what your company stands for, I don't know your customers, I don't know your record, I don't know your reputation. So what was it you wanted to sell me? Ge folk en historisk kontext så blir det lättare att jobba ihop. Vi ser det här mer och mer. En av sakerna jag vet att Alexander skulle ha dragit var en trendspaning kring att historien poppar upp mer och mer överallt. Och typexemplet vi brukar prata om internt är att gå in på valfri pressbyrå så ser ni hur många historietidningar det finns. Det är närmast bisarrt, men det är hur mycket historietidningar som helst. Så det är ett historieintresserat land och tidevarv vi lever i. Volkswagen, när de lanserade sitt nya nya Transporter, ganska nyligen, det här är ett halvår
Så satte de den bredvid allt det gamla för att visa att vi bygger på det. ICA, vi har vännerna från ICA här. Det här är också ett sätt att sätta det gamla i det nya. Ikander, om ni kommer ihåg honom, långt innan ICA-Stig. Han har en egen Facebook-sida. Ibland skriver Ikander till folk. Ofta är det folk som lägger upp egna bilder på sina egna favorit-Ikanders. LKAB, de tog ett massivt grepp om sin historia och gjorde en fet bok när de fyllde 125 för ett tag sedan. Men även den kan man ju använda på andra sätt. Det här är små snuttar ur boken. Så det finns sätt att paketera historien, lyfta fram historien. Och det älskar ju vi att göra. Vi kallar det då för history marketing. Det finns andra begrepp som rör sig inom detta. Heritage management kommer säkert att dyka upp idag när våra talare pratar. Det är ett begrepp som de använder på andra sidan Atlanten. Ta hand om sitt arv. Använd sitt arv. Det tycker vi är värdet av historien. Vi brukar summera egentligen det 3 saker som din historia verkligen kan hjälpa dig med. Det bygger varumärket. De här exemplen, snabba exemplen, de hjälper dig att bygga varumärket. Det stärker kulturen. Allt ifrån en internbok om historiken till en externbok om historiken. Till en sajt, till en film, till en återkommande berättelse, till berättarverkstäder som vi har varit med och driva med några företag när man plockar upp medarbetarnas historier så att de kommer med in i framtiden. Så minskar det risken också. Det här är en väldigt praktisk, men vi har många försäkringsbolag, många juristbyråers arkiv. Och det kommer ganska mycket frågor på, vänta, har vi försäkringspapperna för det där kvar? Vad lovade vi egentligen kunden då? Och det är ju ganska lätt att plocka fram ur ett välsorterat arkiv. Allt det där, egentligen bara exempel för hämta hem poängen. Historien ger dig skjuts framåt. Historien är inte bara kul att sitta och prata om och sen gå vidare med någonting annat, men historien ger dig skjuts framåt. Bland oss här ser jag flera företag som har sina egna företagsmuseum och jobbar med det som ett sätt. Och ett företagsmuseum är ju lika mycket för den externa som för den interna organisationen. Påminna sig själv, ge sig skjuts framåt, göra planeringen för nästa dag lättare. Det är vad vi gör. Och det här är varför vi gör det. Och det var det sista vi tänkte prata om oss själva idag. För nu joggar vi över till första talaren på programmet.